Den farliga resan av Tove Jansson. I morse var Susanna på fasansfullt humör och grälade på katten. Det är ju så man gör. För den var rysligt gammal, dessutom var den lat. Den hörde till de katter som bara älskar mat. De satte sig i gräset och hade det så skönt. Susanna sa det genast, jag gillar inte grönt. För allting som är tråkigt ser ut som det ser ut. Igår, idag, imorgon och det tar aldrig slut. Jag skulle bara skratta om det farligaste kom och allt blev mindre tjatigt och just precis tvärtom. Hon ville inte se ett skvatt och minst av allt sin katt. Hon lade sina glasögon i gräset där hon satt. Och där försvann de i en blink. Helt plötsligt kom de bort. Istället låg där nya av en mycket märklig sort. Katten sov så fet och from med tassen under kinden. Ängen var fullkomligt tom, där viskade blott vinden. Då, genom sina nya glas såg hon en hisklig syn. Den gamla katten blev enorm, den växte upp i skyn. Och fräsande den stack iväg på egna äventyr. Med tänder som en tiger och med ögon som en fyr. Lilla katt, jag ångrar mig, förlåt mig, skrek Susanna. Jag är inte arg på dig, jag ber dig om att stanna. Hon sprang till skogs och ingenting såg ut som hon var van. För där fanns ingen mossa, inte minsta lilla gran. Hon tittade och tittade, men faktum var tyvärr att hon såg hela skogen som ett djupt mangrovekärr. Och Susannas spegelbild i kärrets svarta vatten var i uppsyn lika vild som hos den arma katten. Det kravlade i gyttjan som av annalkande fjet. Då skrek Susanna. Ormar, oh, det hemskaste jag vet. Här kan ju ingen vara mer än högst en halv minut. Förresten vill jag glömma bort hur otäck jag ser ut. Lite tröst i någon mån att det var bara snokar. Men på flykten därifrån hon sprang i stora krokar. In under himlens röda moln flög tysta fåglar kring. Det var så lugnt vid havets strand, man hörde ingenting. I sanden såg hon djupa spår av något väldigt djur. Kanske en brontosaurus, eller nej, en katt på lur. Jag går genast hem igen. Jag springer, skrek Susanna. Men jag har lika som på känn att jag vill hellre stanna. Och havet såg hon ingenstans, för det fanns inte kvar. Allt vatten hade runnit ut. Den saken tycktes klar. Där gapade ett avgrundshål strax under bergets brant. Det var ett rent spektakel, men förskräckligt intressant. Kan man bara tänka sig, hon ropade betagen. Allt det här beror på mig, det är ju klart som dagen. Det hände något annat lite senare idag. Hon stötte på ett sällskap av ett högst märkvärdigt slag. Men kanske de är trevliga, beslöt hon resolut. Man kan ju inte veta hur de verkligen ser ut. En av dem var stor och dryg, han sade... Hej Susanna. En var alldeles för blyg och två var likadanna. Hon frågade försiktigt. Ska ni gå på maskerad? Men de var bara ute på en liten promenad. De skulle plocka bär och hälsa på en gammal vän. Men hade tappat riktningen för någon timme sen. Trötsla, pep ett litet fnatt. Pannkaksla, pep det andra. Ingen fattade ett skvatt av vad de sa varandra. Hemulen, Tofslan, Vifslan och Hemulens lilla hund slog följe med Susanna för att prata bort en stund. Hemulen sade, allt är fel. Nu säger jag rent ut. Mitt landskap stämmer inte alls med vad det var förut. Fåglar flyger upp och ner och blåbären är gula. Fånigheter vart jag ser det, det är rent ohemula.
Och Vifslan sade: Allt slår fel, fenomenal slår fel. Jag tror slår nog att ondsla makt slår, drivslar lömskla spel. Susanna mumlade: Förlåt, men det var bara jag. Jag bara satt i gräset, ja, det hände just idag. Men då hörs en ryslig knall. Det mullrar, åskar, brakar och som under en kravall den blåa marken skakar. Här kommer någon rusande. Han springer i galopp och skriker: Jag är sniff, jag tror att svansen brinner upp. Och 100 hattifnattar flyr sin väg i karavan. Fel, ropar då hemulen. Stopp, det där är fel vulkan. Sla, skrek Tofslan. Hetsla, hu. Och Vipslan: Storsla, brasla, hälsla, värdsla, går i tu. Akväsla, oxla, fasla. Och när de hade tröstat Smith, för han skrek allra mest, gav de sig hastigt av igen i riktning mot sydväst. Där bodde deras vänner, en familj av mumintroll, ifall de inte bodde åt alldeles annat håll. Det var bara en minut vulkanen höll sig vaken. När vulkaner bråkat slut så somnar de på saken. Jag fryser, gnällde Sniff, och jag är trött på allt ert bråk. Och Tofslan pep och Vifslan med, men på sitt eget språk. Vi fryslar hemskla, komsla hemsla, dricksla varmsla rom. Men ingen kunde fatta vad det nu var fråga om. Det blev kallare i ett. Oh, vem kan vägen finna? Det är sorgligt rätt och slätt när näsan börjar rinna. Och nu kom snön. Den yrde ner just före skymningen. Hemulen skrek: Det här är fel! Det är ju sommar än. Där gled en skugga snabbt förbi, en enda hemsk sekund, och skrämde nästan livet ur hemulens lilla hund. Han kom i Susannas famn, så värmde de varandra. Ynk var hundens första namn, von Jämmerlund det andra. Två trevliga kumpaner satt i lä för stormens vrål och kokade en stark buljong på lök och brysselkål. Fantastisk sla, skrek Tofslan, och hemulen sade: Bra, nu börjar jag begripa, det är soppa de vill ha. Sniff fick svansen bränd igen och skyllde det på alla, men Susanna släckte den och saken fick förfalla. De åt för mycket soppa och sen tog de sig en lur. Kan hända mindre artigt än naturligt, eller hur? Snusmumriken och Vimsi spelte kort vid eldens sken. Där utanför sjöng vargarna i kör och stormen ved. Sent på natten klockan 2, när Sniff fick ont i magen, sade han: Er lök var rå, jag känner mig bedragen. I soluppgången nästa dag tog de ett varmt farväl. Sniff ville sova lite till och det blev nästan gräl. De vandrade mot syd-sydost, som snusmumriken sagt, och kom till en besynnerlig och mycket hotfull trakt. Plötsligt, Ynk von Jämmerlund gav till ett tjut, ett enda, reste ragg på en sekund och ville genast vända. Han kände att det fanns en skurk på denna dystra väg. Nu hörde de ett flåsande. De hörde tysta steg. Först gick de lite snabbare. Sen sprang de alla sex. Och Sniff skrek: Vänta på mig, för nu tror jag att jag kräks. Titta, nu är sagan all. Snart slutar vi att rimma. De står inför ett vattenfall och de kan inte simma. Nu flåsar någon närmare. Vad illa har de gjort? Om man är mycket liten blir det väldiga för stort. Men just i samma stund som någon samlar sig till språng, ur himlen svävar hjälpen i en röd randig ballong.
Hoppa och håll i, men hårt och inget darr i benen. Det är inte farligt svårt, så ropade kaptenen. Den allra sista, det var Ynk, fick svansen väl ombord. Då såg de sin förföljare. Han var för hemsk för ord. Och Tuulikki, ty det var hon, tog kurs mot havets strand. Hon styrde efter vindarna med fast och säker hand. Havet, skrek Susanna glatt. Nu får ballongen gunga. Men ballongen vek sig matt. Hemuler är rätt tunga. Vi måste lätta lasten, sade Tuulikki bestämt. Ni tycks ha sten i fickorna. Vi flyger nätt och jämt. Det är juveler, gall skrek Sniff. Och de är väldigt små. Hemulen väger mycket mer, det är jag säker på. Men de åkte ut med glans, fast Sniff skrek. Jag blir galen! För man ansåg att det fanns nog fler i Mumindalen. Nu lättade ballongen och drev in bland höga berg. Och där låg dalen, full av sol och vänlighet och färg. Ynk ruskade sin mössa vilt och skällde i diskant. Och sen blev han så till sig att det nästan var genant. Mjölksla, sade Vifslan nöjd. En hemskla, storsla, kansla. Tofslan pep i himlens höjd. Varmt kapsla för Susansla. Nu kommer alla springande och ropar. En ballong! Och pappan står med kikare på husets takbalkong. Där vinkar Moomin mamman i verandans blåa dörr. Och gräset är om möjligt ännu grönare än förr. Landning mitt i en rabatt. Låt gå, hej ho, skrek pappan. Och Susanna såg sin katt som låg och sov på trappan. Susanna hälsade och neg så djupt det bara gick. Hon tyckte att det var ett stort högtidligt ögonblick. Den lilla My förklarade. Den där är inte klok. Hon ser ju ut som någonting ur en fånig bilderbok. Vifslan sade. Tröstsla dig, för mysslan är en stolsla. Hejsla homsla, mumsla hej. Hej hejsla, Moomin trollsla. Det blev en fest naturligtvis. Så blir det varje gång. De festar oftast utomhus, ibland i sin salong. När kvällen nästan blivit natt, Susanna sade dem att sorgligt nog var hon och katten tvungna att gå hem. Hon fick aldrig reda på om allting var på riktigt. Men så vitt man kan förstå, så är det inte viktigt.